tiotalet minuter sedan, numret den 22 juli, låter så här. Hatten, pris för revynummer i Karl Gerhards anda, tilldelas Mölndalsrevyn för 22 juli av Göran Ljungqvist. Motivering. Ibland räcker orden inte till, heter det. För Göran Ljungqvist förefaller dock detta främmande. Genom sin text gör han det ofattbara, detta att sätta ord på det ofattbara. Snarare är det så att ibland räcker inte satiren till. 22 juli är inte satir i vanlig mening utan en välskriven visa med ett starkt humanistiskt patos. Att numret skulle tilldelas årets hatten var dock självklart. Modet att ha med ett sånt här nummer i en revy visar på kurage och vilja att gå utanför allfartsvägarna. Priset blir också en tydlig vink till revysverige. Var inte rädda för allvaret. Hatten av! Woo!